Hej, välkommen till en ny video. Den 17 december 1903 gjorde bröderna Wright sin första lyckade flygning. 10 år senare på nyårsdagen gjordes den första kommersiella flygningen. Det betyder att människor har flugit i över 100 år. Det finns dock fortfarande många flygplanshemligheter som vi inte känner till. Men idag ska jag berätta 10 av dem för dig. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 10. Utbildningen av flygvärdinnor är mycket svår. De måste klara ett antal tuffa prov innan de kan förtjäna sin plats ombord på ett flygplan. Enligt Delta Airlines är det bara 1% av 150 000 personer som klarar dessa tester. Utbildningsprocessen hos Delta är nästan densamma hos andra flygbolag. De sökande måste passera flera videointervjuer och de måste svara rätt på en massa frågor. Men det slutar inte där. De som klarar intervjuerna måste gå på en 8 veckor lång träningsskola där de måste bevisa att de är rätt person för jobbet. I den första delen kontrollerar instruktörerna hur praktikanterna ser ut, från deras hår, skor, naglar till hur de klär sig stilfullt. Därefter måste de lära sig alla typer av första hjälpenutbildning samt hur man utför dem. På den här bilden lär de sig att simma, om de skulle behöva det i framtiden. Nummer 9. Precis som soldater har sina egna hemliga koder har besättningen på ett flygplan också sitt eget hemliga språk. Du kanske har hört dem förut. Till exempel kallas planet för Bird och passagerarna för Pax. Koden för toaletten är Blue Room, medan köket där flygvärdinnorna förbereder måltiderna kallas Galley. Du kanske också har hört termen All Clear som används av besättningen under en av flygningarna. Det kan låta som att polisen inspekterar ett område innan det fortsätter, men för besättningen betyder det helt enkelt att besättningen kan gå på toaletten. Ibland kallas en flygvärdinna för Deadhead när hon eller han går ombord på planet som passagerare för att resa med dem till en annan flygplats för att arbeta. Dessa termer används också för att kommunicera på det kortaste och mest effektiva sättet, utan att någon annan vet vad det säger. Nummer 8. Piloter kan antingen sova i cockpit, detta kallas controlled rest, eller i pilotens säng som kallas bunk rest. Det finns naturligtvis 2 piloter närvarande per flygning, en pilot och en andra pilot. Men vid långdistansflygningar som kan vara längre än 8 timmar går ytterligare en pilot ombord på planet och de 3 kan turas om att vila. Vid flygningar på mer än 12 timmar går till och med 4 piloter ombord på planet. 2 piloter tar kontrollerna vid start och landning medan de andra 2 ansvarar för resten av flygningen. På detta sätt säkerställs att piloterna är välutvilade under flygningarna. Det hjälper dem att vara mer alerta för att få en säker flygresa. Piloter och andra piloter får inte heller äta samma mat under en flygning, för om något är fel med en av måltiderna kan den andra piloten fortfarande ta över och kontrollera. Nummer 7. Man uppskattar att varje kommersiellt flygplan träffas av blixten mer än en gång per år. Dessa skulle också vara vanligare på trafikflygplan än på mindre flygplan på grund av deras ringa storlek. År 1967 träffades ett trafikflygplan och orsakade en explosion i planets bränsletank. Detta sporrade flygindustrin att lära sig mer om naturfenomenet för att förhindra en upprepning. Sedan dess har det skapats tester för att säkerställa att flygplan kan flyga på ett säkert sätt. Idag är kommersiella standardflygplan konstruerade för att klara av blixtnedslag. Nyare flygplan som Boeing 787 och Airbus 350 har mer kolfiber än metall för att minska den elektriska ledningsförmågan i vingarna och skrovet. Det är i dessa delar som blixten vanligtvis slår ner. Under tiden orsakar ett blixtnedslag lyckligtvis inte längre några större flygproblem. Nummer 6. När ett flygplan får slut på bränsle eller om motorn går sönder och det inte finns något annat alternativ kan piloten utföra en kontrollerad nödlandning på vatten. Den 15 januari 2009 gick motorn sönder på US Airways flight 1549. Piloten Sully hade inget annat val än att landa på vattnet med 150 passagerare i Hudsonfloden. Lyckligtvis överlevde alla passagerare, inklusive besättningen. Detta var dock ingen lätt uppgift. Piloterna var tvungna att ta hänsyn till hastigheten och vattnets tillstånd. Enligt Sully var dessutom den enda utbildning de fick för vattenlandning att läsa några stycken i en handbok och delta i några korta lektioner. Lyckligtvis kan ett flygplan som lyckats landa på vattnet hålla sig flytande tillräckligt länge för att
alla passagerare ska kunna stiga av. Förresten gjordes även en film om denna historia kallad Sully med Tom Hanks i huvudrollen. Definitivt värd att titta på, eller kanske har du redan sett filmen? Låt mig veta det i kommentarerna. Nummer 5. Ett flygplan har vanligtvis två motorer som ger drivkraft, en på vänster vinge och en på höger vinge. Ibland händer det att en motor går sönder under en flygning, men i mycket sällsynta fall slutar båda motorerna att fungera. Detta hände till exempel på flygning Air Canada 143 den 23 juli 1983. Bränslet tog slut och därför gick båda motorerna sönder. Bränsleproblemet orsakades av en enkel felräkning. Man använde pund för att mäta bränsle istället för kilo, så planet hade 50% mindre bränsle än vad som behövdes för flygningen. Flyg 143 hade därför tomma tankar på en höjd av 12 000 meter efter halva flygningen. Piloterna hade inget val än att utnyttja ett gravitationsfall. Lyckligtvis var kaptenen som ansvarade för planet en erfaren segelflygpilot, så tack vare honom kunde en säker landning göras. Nummer 4. Om du någonsin har flugit har du någonsin lagt märke till att det finns askkoppar. Fästade vid sätena är det inte alls tillåtet att röka på ett flygplan. Om du kanske inte har kunnat hitta dem kan du eventuellt också hitta dem i närheten av toaletterna. Flygbolag i USA hade börjat förbjuda rökning på flygningar i slutet av 1980-talet. Sedan år 2000 har rökförbudet tillkämpats av alla flygbolag runt om i världen. Flygbolagen förbjuder dock inte rökning på flygningar enbart av hälsoskäl. Jag tror att du kan gissa varför det inte är en bra idé att röka på flygplanet. Det räcker med att en enda person kommer att glömma att släcka sin cigarett och stora problem kan uppstå. Så, det har varit ett bra initiativ att förbjuda rökning flygplan. Nummer 3. De vakuumtoaletter som installeras i flygplan idag uppfanns först 1975 och den första installerades i ett flygplan 1982. En toalett ombord på ett flygplan är naturligtvis nödvändig, särskilt under långdistansflygningar, men toaletten på ett flygplan är inte densamma som i ditt hem. Detta beror på att toaletterna på flygplanet lätt kan öppnas utifrån. Besättningen behöver alltså ingen nyckel till den. Det räcker att lyfta den lilla panelen med ordet toalett eller WC på och sedan skjuta spärren bakom panelen till vänster och voilà, dörren är öppen. Det kan tyckas strida mot ditt privatliv, men mekanismen är faktiskt avsedd för säkerhetsändamål. Ibland kan människor, särskilt småbarn, fastna i toaletten, så toalettens dolda låsmekanism är en stor hjälp om behovet skulle uppstå. Nummer 2. Visste du att de flesta flygplan inte har rader med nummer 13 och 17? Det finns ingen vetenskaplig betydelse bakom detta, utan anledningen till att det utelämnas är rent vidskepligt. Detta beror på att i vissa länder är nummer 13 ett olycksnummer. Tänk till exempel på fredagen den 13. Flera människor hävdar att de bara har otur denna dag. Air France, Ryanair och Iberia är några av de flygbolag som saknar rad 13. Men visste du att det inte bara är flygbranschen som försöker undvika siffran 13? Vissa hotell har till exempel inte heller någon 13:e våning och inom motorsport som Formel 1 fanns det flera team som aldrig ville använda nummer 13. Flygbolaget Lufthansa Airlines undviker inte bara nummer 13 utan även nummer 17 av exakt samma anledning. I Italien och Brasilien är nummer 17 det olycksaliga numret och inte nummer 13. Dessutom kan den romerska siffran 17 betyda något annat, nämligen mitt liv är slut. Nummer 1. Visste du att det är säkrare att flyga flygplan än andra transportmedel? Studier visar faktiskt att det är bättre att flyga än att köra bil, men visste du att det på planet också finns platser där du har större chans att överleva om något skulle gå fel? Om du sitter längst fram i planet kan du naturligtvis ta dig ut först, men det är inte den säkraste platsen. Den säkraste platsen är faktiskt längst bak i planet. Flera studier har visat att om du tar plats i mitten av sätena längst bak i planet har du störst chans att överleva. Nu när du vet detta kommer du att reservera dessa platser nästa gång du bokar ett flyg. Har du någonsin flugit? Och i så fall, vart? Låt mig veta det i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.